Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara till Little Nightmares. Ett spel som kom ut idag när jag spelar in det här, och troligtvis igår när ni nu ser det här. Om jag har lyckats med det som jag har tänkt att jag ska lyckas med, och det är att redigera den här videon igår så den kommer upp idag. Det här spelet, oj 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 oj. Om ni gillade Limbo och Inside, den serien som jag hade på min kanal, kolla på den om ni inte sett den, så kommer ni nog att gilla det här spelet. För att det här har lite samma känsla. Det är lite svårt att förklara, men det är ett äventyrsspel som är lite mörkt. När man läste beskrivningen så stod det någonting i stil med, jag parafraserar, de läskigaste berättelserna från när du var liten. Alltså man var rädd för att det var någonting under sängen eller något sånt där. Men som vanligt så sitter jag och pladdrar på lite för mycket och spelar lite för lite. Så nu ska vi klicka in här. Och varför det står återuppta spel och ladda spel, eller varför det står återuppta spel, är för att jag testade bara här och så att allting fungerade som det ska. Så vi tar bort den där och börjar om från början. Jag har bara sett en liten stund in på den här första filmen, men nu ska jag vara tyst så ska vi få kolla på den underbara lilla delen här, som är nu framför kameran. Här, ja, den här, ja. Jajamän. Jag ser ingenting än så länge. Där är det någon, ja. Någon som uppenbarar sig framför mig. Och vem är du? Är du ett monster? Eller är du människa? Eller, ja. Jag vet inte. Det är någon dam där som kollar på mig. Har du något ansikte? Där är vi. Det är vi. Det är vi som spelar som den här lilla. Jag vet inte riktigt vad man är. Om man är ett barn eller om man är en liten pilidutt. Jag spelar med kontrollen här just nu för att jag tänkte att det är lite lugnare att bara sitta med kontrollen och spela. Så, jag kan inte riktigt kontrollerna dock. Jag kan tända eld på huset. Nej, det är lite för blött. Då kan det inte brinna. Då släcker vi den. Kan jag plocka upp? Jag kan plocka upp saker! Och basket! Fan! Var ska vi någonstans? Och vad är vårt mål i livet? Jag tycker att den här ovanför mig här nu, här, rakt upp där. Jag tycker den ser lite misstänksam ut. Jag ska försöka ta mig upp här. Kan jag ta tag? Nu tände eld. Kom upp här. Jag kom inte upp där. Jag tänkte att man skulle hoppa och ta tag i den där och släppa lös någonting, men det var det tydligen inte. Då fortsätter vi åt höger. Precis som i Limbo Inside gick man bara åt höger. Här var det mörkt. Jag tände min lilla lampa. Titta! Nu ser vi massor! En spade. Hallå? Är det någon här? Kan jag tända den här? Titta! Nu lyser det! Och då kan jag öppna här. Hallå? Öppna! Sådär! Och sen in. Hur kryper jag? Kan jag krypa? Eller kan jag... Hur gör jag där då? Hur kryper jag? Där! Krypfunktionen hittad! Vi kryper in här. Tänder vår lilla lampa. Det här känns redan som ett fantastiskt äventyr. Vad tycker ni? Jag tycker det. Släcker så att det inte blir släckt. Så. Var ska vi i ventilationstrumman? Vi skulle hit. Okej. Har vi någon som inte tycker om oss här eller något? Eller är det helt lugnt? Det verkar vara lugnt på den här fronten. Vi går upp för den här lilla trappen, ska vi se om vi har någonting som vi kan använda. Wow! Var är vi någonstans? Är vi på en båt? Jag tror vi är på en båt. Det känns som att vi är på en båt. Det är väldigt blött och det är stora saker som hänger och... Det känns väldigt båtigt på något sätt, så jag chansar. Wow, vad är det där? Vad är du? Hej, kan jag ta dig? Kan jag ta den här? Är den min nu? Den här tar jag. Den här är min. Jag hittar den här, den är min. Och det är mörkt. Jag ber om ursäkt om det är lite mörkt i videon, men det är så det är. Vad är vi här då? Ska jag ha med min docka kanske? Kasta den där! Nej, det gick sönder. Wow. Vad var det? Stjärnstoft. All right. Wow. Det var någon som gick förbi där precis. Fy fan. Håll inte på att vara läskig nu, för det tycker jag inte om. Kan hoppa i sängen. Badoing.
Ja, jag fick en... Jag vet inte om ni kan se det, men jag fick en achievement på Steam för det. För att jag hoppade i sängen. Wow. Där hänger du, ja. Hej. Jag tar och flyttar lite på den här stolen. Kan jag läsa lappen som man har skrivit? Kan jag det? Nej, kunde jag inte. Nu ska vi igenom en dörr här. Och hur... Titta här, titta här. Man använder dra och ta tag och dra funktionen för att flytta stolen till dörren. Och när vi är vid dörren, då hoppar vi upp på stolen. Och när vi är uppe på stolen, då hoppar vi upp till handtaget på dörren och tar tag i den och öppnar. Och så tar vi tag i den och öppnar. Så där. Fantastiskt. Och nu är vi här inne. Åh, vad är det här? Har ni någon sörja här? Det tycker jag inte om. Vänta, vad är det? Som snurrar. Jag är lite osäker på var vi är. Och det där känns ju jättebra. Två handavtryck så där. Är det någonting här inne eller? Åh, vi ska säkert klättra i den där tror jag. Kan vi komma in här någonstans eller? Vänta. Åh, jag kan komma in här. Men nej, det måste finnas en hemlighet där uppe. Om man kan öppna kylen eller frysen. Frysen är det troligtvis. Om man kan öppna den här och kan klättra upp här, då måste det finnas någonting hemligt här uppe. Eller finns det typ olika vägar att gå? Kan det vara så bra gjort? Så att liksom man kan välja olika... Oh, vad är det där? Och en sladdertask! En riktig sladdertask! Jag bränner dig om du kommer nära, vet du. Sluta, lägg av. Sladdertasken följer efter mig! Du håller dig borta. Jag måste se vad som händer om den... Jag vet inte vad jag förväntade mig riktigt. Oj. Varför gjorde jag så där? Kommer den inte... Där sladdertasken. Akta den nu. Hoppa över. Bra. Undrar om den kan ta sig hit. Nej, det kan den inte. Det blir jättemörkt så fort man stänger av lyset alltså. Där är en till sladdertask. Ser ni den hänger där uppe? Så vi går runt lite närmare här. Sladdertask där. Sluta med era sladdertaskar. Och här har vi någonting vi kan dra i. En spak man kan trycka på. Då öppnas det här. Det här går ju bra. Vi går ju framåt. Kan jag tända den här eller? Är det så här någon achievement grej att man ska tända alla lyktor eller något sånt? Titta. Eller sparar man kanske vid dem där? Jag vet ingenting. Mer sladdertaskar. Sluta. Lägg av. Lugnt. Det är lugnt. Här då, wow. Varför stängde ni in mig för? Jag kan dra loss dem. Jag är så himla stark. Så det är ju lugnt alltså, jag fixar det här. Jag klarar biffen. Nej, vad är det där, vad är du? En liten wow! Dog jag nu? Det var en liten apekatt där uppe. Sladdertaskar med det här. Sluta. Sladdertaskarna är här. Jag springer från dem nu. La. Kan jag gå igenom här. Putte. Jag tycker inte om sladdertaskarna. De får hålla sig långt borta från mig. Här har vi en sparfunktion tror jag. Okej. Okay. Jag tror det är så att man kan välja väg själv, vilken man vill gå. För att vi har ju inte behövt gå tillbaka till det stället där vi var vid förut. Eller var det där som var hemligheten? Jag vet inte. Där är den lilla apekatten! En liten apekatt! Eller en ättersprit, en liten ättrig skogstomte kan det vara också. Jag har inte riktigt hunnit se den på nära håll, så att det kan vara både apekatt eller en liten ättrig skogstomte. Det vet man inte riktigt än. Höger, nu får man välja igen. Jag tycker, okej. Det var inte så långt man kunde gå dit. Eller vänta, det var någonting där nere, eller? Eller så är en... Här är någonting. Jaha. Jag kom tillbaka ner hit. Bra jobbat. Jag gillar inte att ha ett stort ansvar att jag måste välja väg. Det funkar inte så bra för mig, för jag väljer oftast fel väg. Eller jag vill välja fel väg, för om man väljer fel väg, då hittar man ofta något coolt och hemligt. Och jag gillar att hitta alla hemliga coola saker. Men då väljer jag ofta fel väg genom att välja rätt väg. För att då hittar jag inte de hemliga coola sakerna. Make that sense, jag vet inte riktigt. Ibland så bara pladdrar jag på utan att tänka på vad jag egentligen säger. Låta fisar. Kan jag komma in här? Nu är jag lite förvirrad. Det tog slut här va? Nej. Nu kan man gå hit.
det är så mörkt hela tiden. Jag förstår inte riktigt. Och här har vi en grej som vi kan dra i. En vev som vi kan spaka med. Vad gör jag nu då? Wow, wow. Nu blir det ljust. Det gillar vi. Vi gillar ljust. Så vi öppnar den helt. Wait. Åh, jag måste vara snabb. Hur är jag snabb då? Vänta. Har jag hittat spring... Det finns en springfunktion. Kolla vad snabb jag är. Jag är nästan lika snabb som en apekatt när jag håller på sådär. Okej, så. Så. Och... Okej. Nu gäller det att vara riktigt snabb. Och springa dit bort. Så därför kör vi på tre. Ett, två, tre. Spring så fort du kan, spring som fort. Oh, du är Usain Bolt. Hur ska jag hinna det där? Impossible. Kan jag hoppa? Ja, jag kan hoppa såklart. Jag är ju helt dum i huvudet. Okej, nu prövar vi det här igen. Vi snurrar på lille snurresaken här. Hela vägen runt. Och nu spring. Spring. Hoppa. Spring då. Du är Usain Bolt. Ja, perfekt. Så, wow. Vad är det här för ställe? Vi har ett hål där, men... Det vi ser här kan vi också öppna, tror jag. Vad har vi här? Wow. Det är den lilla, kolla på honom. Den lille. Hör du, lillen, vänta på mig, jag kommer också här. Vart tog den lille vägen? Jag vill bli kompis med honom. Han verkar fan asskön alltså. Wow, vad händer nu? Det halka. Det känns som att någonting läskigt kommer hända här. Wow. Vad var det där? Det var något läskigt där uppe. Vad är det för folk som jobbar på den här båten? Om det är en båt. Men vad hette det? Fängelset hette första kapiteldelen eller vad det var. Men är vi i ett fängelse då? Flyr jag från ett fängelse? Och varför är jag i fängelset då? Och vad är det för värld? Här är en grej man kan spara vid. Det tycker jag om. Så den tänder vi på. Vänta. Jag hör någonting här inne. Jag släcker den där. En råtta? Hallå? Här är något elektriskt staket. Jag lovar att om jag nuddar den där... Wow! Varför rullar den där iväg för? Och kan jag göra något med... Wow! Såg ni den där då? Värsta glidtacklingen... Okej, vi plockar upp den här och... Jag vet inte vad jag riktigt förväntade mig skulle hända där. Jag tänkte om den skulle börja brinna eller någonting. Vad händer om jag tar tag i den här? Igen, jag vet inte riktigt vad jag förväntade mig där. Frågan är om vi inte ska slänga in en dödsräknare på det här spelet också. I den här spelserien. För att jag tror att det kan bli lite sådana där dumma dödsfall i den här serien också. Så vi slänger in en dödsräknare här. Den har två dödar än så länge. Det kommer troligtvis att bli fler. Jag har sett att det är folk som kommenterar på andra spel att du borde ha en dödsräknare på det här spelet för du är ju sämst. Oj, det. Tack, vad snällt. Se dig omkring med RS. Okej, vi har en kabel där. Vänta nu. Kan jag öppna en sån här? Nej, det kunde jag inte. Där har vi någonting. Vi har någonting här. Vi stänger den här dörren för den är lite i vägen tycker jag. Stäng. Putte. Vad har vi där? Aha. Vi måste dra i den där spaken på något sätt. Men hur? Kan jag hoppa dit? Okej, vi testar att hoppa. 1, 2, 3. Hopp! Det gick inte. Okej, nu kommer vi till en så här klassisk Martin Boom-grej. Jag vet inte vad jag ska göra. Och så är jag fast här i 10 minuter. Sen efter 10 minuter så bara... Den uppenbara saken var ju den saken jag skulle göra. Men vad är den uppenbara saken? Ska jag ta den här och hoppa upp där? Är det där som är själva grejen här? Jajamän. Den uppenbara saken var ganska så himla uppenbar faktiskt. Oh, wow, vad är det nu? Jag tror den här var tidsinställd. Jag kommer inte kunna gå tillbaka dit nu. Den kommer att sluta vara tidsinställd snart. Nu är vi ju något läskigt i barnrum här. Vad är vi på för plats? Ett leksakståg! Nej, jag hade sönder det! Okej, ursäkta! Jag fixar! Jag ställer tillbaka den där. Nej, oj, okej, jag la den där borta visst.
Okej, så jag måste hitta en till spak att dra i. Jag tror ju jag vet vad jag ska göra. Om jag ska vara ärlig. Ställa oss längst på den tippen. Få ner den här grejen dit. Sen, med hjälp av fysikens lagar, så lägger vi... Vi kastar inte. Eller kan jag bara springa kanske? Åh, hoppa! Snyggt! Snyggt! Tack så mycket. Det är bara jag här. Okej. Okay. Och nu kräktet över hit igen. Ska jag alltså hinna springa hela vägen? Är det där som är grejen? Jag tror det är grejen. Det vi ska göra helt enkelt är att vi hoppar upp och tar tag i den här. Och nu går tiden. Sluta hålla i den där och bara spring. Sken. Men drog jag inte i den? Men vad hände? Åh, jag drog den inte hela vägen ner. Oh, vem bor i en ananas djupt i det blå? Så, men nu, så, och sen, så, och så där, och så där. Och nu drar vi då hela vägen ner istället. Sådär, nu springer vi. Nej, ramla inte. Och hinn. Åh, jag hann! Det var så lätt. Var är vi nu? Oh, den här dörren ser det ut som att jag ska gå in i. Kan jag klättra här? Vad är det tänkt att jag ska göra här? Jag måste göra någonting med den här, tänker jag. För att den dörren är upplyst. Kan jag kasta den här klossen upp där på? Nej, det kunde jag inte. Eller så ska jag inte in där. Eller ska jag bara vidare hit alltså? Wow! No, wow! Vad är grejen med dig då? En liten gissning är att det är inte bra om den här grejen ser mig. Vilket jag har lärt mig från spel som typ Limbo och Inside när det är sån här. Nu kan jag springa. Hoppa! Oh, okej, jag gömmer mig här. Hur vet jag åt vilket håll du ska kolla? Nu, spring! Jo! Du trodde att du kunde se mig! Men jag gömde mig för dig! För du är dum! Du kan inte se! För du är dum! Så tänder vi den här så kan vi spara här också. Det är perfekt. Okej, nu ska vi köra lite Le Parcours. Jag vet inte riktigt var vi är på väg. Ska vi hit? Wow. In under säng. Vad är det där? Vad är du för någonting? Ah! Nej! Jag tror inte jag gömde mig tillräckligt bra. Kolla inte under den här sängen, tack. Bra. Nu är jag här uppe. Och du kan inte nå mig, hoppas jag. Vad ska jag göra här då? Kan jag hoppa upp där? Åh, oh, bra. Du är en bajskorv, du som är där. Okej, tänd så jag ser. Hoppa. Yes. Du trodde att du kunde få mig. Men jag är bra, för jag är här uppe. Och du är där borta nu. Så, screw you. Jag går hit. Dit bort. Genom ventilationstrumman. Hit bort. Vi kommer klara det här. Vi kommer ta oss igenom den här, det här fängelset eller båten. Eller vad det nu är. Genom att hoppa ner här. Wow. Det var den där råttan som vi träffade förut, eller musen. Jag vet inte riktigt. Wow, är jag hungrig? Vad händer nu? Jag är hungrig alltså. Då måste jag hitta mat. Logiskt tänkande. Perfekt att vi kommer till en matsal precis nu då. Ja, jag är hungrig. Jag förstår grejen. Dör jag nu eller? Eller vad är det som händer? Varför är jag... Okej. Okay. Om jag bara... Det här är mat. Hur får jag mat? Ge mig maten. Vem är du, lilla vän som är där inne? Du slutar. Vänta, vad gör du? Kasta hit, tack. Här, tack. Ja, ge mig så jag kan äta. Plocka upp den här. Åh, perfekt. Eller va? Eller kanske inte perfekt. Vad händer nu? Var det något fel på den där, eller... Okej, tack så mycket. Vem är du?
Varför hjälper du mig? Vad är det här för ett mardrömsställe? Wow! Och vad ska vi göra nu? Är det här duschrum? Eller vad är det här? Wee! Det är många rum som man bara springer igenom utan att behöva göra någonting i. Vilket är både bra och dåligt. Det känns som att bara som att det tar så lång tid innan man kommer till ett ställe där man faktiskt måste göra någonting. Jag gillar atmosfären i spelet, men det är väl för att jag tyckte om Limbo så mycket. Och därför Limbo och Inside, ska jag säga. Men jag gillar den lite mörka atmosfären i spelet och allting inte riktigt är vad man förväntar sig. Men det känns som att man ska kunna... Nu ska vi tända den här först innan jag säger något mer. Så, nu är vi sparade här. Det känns som att man ska kunna öppna dem här och komma vidare. Men jag har väl fel då, antar jag. Hoppa över till den här. Inga problem. Och vad gör vi nu? Vad gör vi nu? Ska vi hoppa vidare? Nej, nej, nej. Lever jag? Jag trodde det där var ljudet av att jag ramlade ner. Åh, oh, här är jag. Jag hamnade på någon kant och sprang då, antar jag. Jag trodde att det var ljudet att jag bara... Jag tog... Hålla tag i knappen istället för... Nej! Klättra upp, tack. Istället för att springa så höll jag i hålla tag-knappen. Så där! Och ta tag! Ah! Det där var inte skönt. Vi kan ju bara köra liksom... Det här skulle bara kunna vara liksom en compilation av att jag dör hela tiden. Wow! Vad kul. Det känns bara... Det ser ut som så. Åh, vad kul. Så jag kanske måste bara bygga upp lite momentum, va? Vänta, kan jag klättra upp här? Jag kan klättra upp på kedjan. Oh my god. Det var det jag skulle göra all along. Klättra upp på kedjan. Woo, mamma. Okej, men nu är vi här i alla fall och jag är nöjd. Jag är lycklig och jag är glad. Jag är så himla glad. Det här är det. Okej. Där tog stegen slut, ja. Hopp. Jag ska inte klättra på stegen. Jag ska klättra på den här. Make sense. Okej, här uppe har vi en spak som vi ska trycka på. Två spak. Nej, nej. Okej, jag kunde ha hoppat ut för kanten där. Men den fattar inte riktigt att jag vill upp här. Nu fattar den att jag vill upp här. Vad ska jag dra i först? Är frågan. Jag drar i den här spaken först. Då kommer den upp. Och det hjälper oss på något sätt, antar jag. Och vad händer om jag drar i den här? Jaha, då åker den åt sidan. Då ska vi hit först. Tack så mycket. Och sen åt andra hållet. Och nu måste vi springa. Nu måste vi springa. Och hoppa. Och ta tag. Åh, det var nära. Och nu är vi här. Ta tag i den här. Håll fast. Jäklar vad jag var snabbtänkt här alltså. Det där. Cred till mig. Till mig. Tack. Tack alla som gav mig cred. Tackar. Där har vi någonting som ser ut att generera mycket el. Så då måste vi ta oss upp här. Jag kan dra ut lådorna. Vi drar ut den här så långt den går. Tack. Det betyder att vi kan klättra upp på den. Tack. Och så kan vi dra den här halvvägs dit. Tack. Och klättra upp. Tack. Och så kan vi dra den här ingenting. Kan vi hoppa hit då? Jajamän. Nu är vi här. Vi är här och vi ska göra det vi kom hit för att göra. Att hoppa upp på den här. Nej. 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 Där har vi. Oj. Nu blev det mörkt. Nu blev det jättemörkt här. Ska vi springa tillbaka kanske? Springa tillbaka kanske. Vad gör vi nu då? Nej, jag ska ju dit, jag ska ju åt vänster såklart. Jag kan inte gå tillbaka den här vägen. Jag måste upp här och sen åt vänster. Nu ska vi se, vi ska hit såklart. Spring. Och vad hittar vi på den här sidan? Här har vi lite pussel. Och en sån här grej. Undrar vad vi ska göra här. Där är den lilla stomt, skogstomten, jag ska rädda dig. Hej skogstomten!
Det lilla apekatt. Nu kan jag gå in här nu istället och gömma mig. Det vill jag göra. Jag skulle tända den här, var det, ja. Just det, så. Tänd. Så. Okej, det var tyvärr all tid som jag hade för Little Nightmares idag. Om du gillar Little Nightmares som jag och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så, hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då!